Idag tänkte jag att jag skulle göra en Hanna testar på den här Liquid Blender Cleanser från Beauty Blender. Och jag har en Reotechniques svamp här, så jag tänkte tvätta. Som ni ser är väldigt, väldigt smutsig. Så ja, tänkte jag att vi skulle få se om det funkar. Så ja, då tycker jag att vi säger igång. Så, då har jag min Techniques svamp här. Och ja, jag har sett några videos på YouTube när de har gjort det här. Och då har de börjat med att blöta ner svampen. Och sen så har de tagit på lite sån här och gnuggat mot handen och sköljt av och sen ska allt smuts vara borta. Så ja, då tycker jag att vi provar det. Så nu är den blöt och jag tänkte ha på lite sån här cleanser nu. Så jag vet inte om man bara gör så här kanske. Så, ja, nu kommer det. Jag vet inte hur mycket man ska ha, men tar lite i handen också, så. Och ja, då håller jag bara på så här och försöker få ut smutsen. Så, som ni ser så har den blivit mycket renare, men det är fortfarande lite kvar här. Så jag tänkte att jag gör samma igen där. Alltså man ser ju helt klart på svampen att den har blivit sjukt mycket renare. Nu är den liksom orange, förut var den ju brun. Så alltså jag är så himla imponerad och jättesupernöjd av den här. Ja, så det är helt sjukt. Så den här rekommenderar jag verkligen att prova. För den är så himla bra. Åh, nu är jag jättetaggad. Men ja, den här är jättesuperbra. Så den här kommer jag... Jag vet att jag redan älskar den. Så ja, man ser på svampen, det är helt sjukt. Och ni ser ju på före och efter bilderna att det är skillnad. Så ja, det här rekommenderar jag verkligen. Så ja, det här var då den här Hanna testar. Och jag hoppas att ni gillar den här videon, så hörs vi nästa. Hejdå!